Jädra töstmört! Fara, jag fixar! Nej! Så kommer... Nej, men vad fan är det här? Vad är det här? Nej, du tryckte på auto! Ja, men det blir bra ändå. Jag stannar här. Jag går... inte någonstans. Oj, oj, oj! No. Titta! Det är bara för att jag är så jävla bra. Jag kommer på den. Ja. Yeah. Bra där. Jag tar den. Nej, det gör han också. Oj, oj, oj. Ditt gamla röv. Sitter och käkar lunch, eller? Åh, jävlar. Solklar, klerball. Ja, jag lägger upp den för dig, Tim. Den är inte dum, det är självmålet. En räddning är varsågod. Satan också. Ni bara spelar mot er själva. Vi var inte ens var här. Tyst. Tyst. Nej! Nej! Vad gör du, Whippit? Jädra töstmört. Fara, jag fixar. Nej! Så kommer... Nej, men vad fan är det här? Vad är det här? Och så missar jag boll. Lalla på taket och allting. Den Tim! Ja då! Alltså såg du det? Ja. Bicycle kick. Kolla min flygande passning då. Kolla här. Backar in. Den breda jävla röven på den bilen. Offense! Oh! Defense! Ja, och där kom jag från himlen. Mm. Ja, det är bra. Där tar den. Bra, den går in. Nej, går den in nu alltså? Woho! Där gjorde den. En jädra hård. Större av Jörgen. Släpp den. Oh. Woo! Kan inte jag få in den i hålet någon jävla gång? Ja. Precis som real life detta du. Tryck på skip, Tim. IRL-simulator av Whippits life. Av Whippits sexliv. Nej! Nej! Yeah boy! Ja då. Järra Bosse-Lasse! Nej! Åh, räddningen där! Men det är effektivt! Bra där! Åh, jag säger det var inte tur alls. Åh, fy fan alltså! Så vi... Hastig Whippit! Åh, vad snyggt det hade varit om du hade... Tim! Åh, det var ju inget snyggt. Varsågod! Som den dansar på mållinjen. 1 minute remaining. 1 minuto remaining. Nej! Ta den där Whippit! Nej! Ja! Fan också! Vi gratulerar till Whippits första mål på 8 matcher! Fan, jag var inte långt ifrån den alltså. Donk. Bra Whippit! Mycket bra. Var där ni? Jag tar den nu. Han också. Nej, jag bara tar den. Nej. Är det här som ett gammalt jävla hockeyflip-flop-spel liksom? Man bara drar iväg den och så går den in. Snyggt! Like motherfucker! Det var snyggt! Motherfucker! Ner för Figgelito! Bam, that ass touch though. Han kan kallas för Figgehn ju. Figgehn? Ja. Nej! Nej! Vadå? Du försöker ta den också. Nej, jag bara säkrar upp. Ja. Snyggt där! Snyggt där, vad var det? Säkrar upp, ja. Du försöker ta den. Jag försöker inte stjäla den. Safety first. Oj. Nej. Damn. Det där får ju bara inte hända då. Vi hinner med 9 sådana till, Tim. Men vad fan gör du där, Figgehn? Jag missade bullet. Missade du? Hoppade ju 200 meter innan. Det är ny taktik. Går jag... Jag kör för den. Du är dålig. Oj. Är det någon som ska ha den bollen? Sorry, Daniel. Skulle sagt. Ja, jag tänkte på det. Alla tänkte samma sak. Vi hoppar lite bredvid så kanske den touchar mig.